Ja. Tack så hemskt mycket för 153 eller 150 prenumeranter. Och den där videon som jag gjorde, som heter Peppa Pig and Plays Fortnite, tog ganska lång tid att göra. Jag började igår i alla fall. Men nu är den klar. Och nu är den uppskickad på lilla USAs YouTube-kanal. Jag filmar på en annan sak som mina kompisar brukar göra. Melvin och Ayuan. Och jag ska maxa. Ja. Jag skulle bara säga tack och vi ser hur lång tid Peppa Pig Plays Fortnite där. Och ja. Vill verkligen att ni ska ge mig en tumme upp. Tumme upp. Och subscribe på min kanal. Och kolla in, vad heter den? Kolla in Meltom om ni inte har gjort det. Den är också bra kanal. Bara att vi började för ett halvår sedan. Och vi har inte gjort så många videos så att vi har bara 10 prenumeranter. Ja.